Pedagogiska kartor finns till för att du ska kunna få hjälp i din pedagogiska planering. Det är till exempel utflykter i och utanför Malmö. Och vi har den här lilla visa i kartan högerspalten som innehåller en hel del olika funktioner som man kan visa och använda sig av. Men för att demonstrera det på rätt sätt så ska vi faktiskt gå till en plats i Malmös karta. Så vi väljer Riversborgs stranden. Så. Och då ser vi att på kartan markeras det med en gul stjärna. Och vi kan zooma in lite här så att vi inte är helt borta. Kan vi ha det lite mer så här. Och då kan man ju då börja med att om man ska ta sig till den platsen så vill man kanske åka buss. Och i praktisk information så hittar vi hållplatser. Och då ser vi att det är gröna rutor med vita H i, så ska vi se här. Då har vi den närmaste hållplatsen som ligger precis här. Är Malmö T-bryggan i hållplatsen. Och vill man då kolla tider så kan man bara fortsätta direkt till skånetrafiken.se där man har deras reseplanerare som kan hjälpa till med busstider och vilken linje man ska åka. Det kan vara bra att veta om det finns några offentliga toaletter som man kan använda. Vi kan ju bocka i den här rutan. Och det finns ju också några stycken i närheten utan problem. Vi kan se om det finns handikapptoaletter. Och då är det också några stycken. En som ligger väldigt nära. Och då klickar man där. Och här kan man då få fram att det kostar ingenting. Det finns handikapptoalett och det finns skötbord. Och det finns inga tydliga tider för de här säsongerna. Men det ska vara öppet. Man förstår, annars hade det stått att det var stängt vissa tider. Men det är det inte. Så den är antagligen öppen dygnet runt. Eftersom man är vid vatten så finns det kanske en vinst i att veta att det finns livräddningsredskap i närheten. Och som ni ser så finns det vid varje brygga längs stranden. Och även lite längre upp om man vill. Eller behöver springa dit. Markera de här. Vi kan ta fram grillplatser. Om man har tänkt att stanna lite längre eller äta lunch till exempel, så ser man att man kan grilla precis här vid där stjärnorna finns med. Och även lite längre bort finns det grillplats. Det kan också vara spännande att veta vad det är för växtlighet som finns här precis vid stranden. Så vi går allra längst ner här i kartan så att vi har zoomat in så mycket man kan. När vi har zoomat in så mycket vi kan så går vi till natur här. Då ser vi att det finns något som heter träd i parker och längs gator. Bockar vi i den så ser vi att det finns gröna prickar som markerar nästan varje träd här. Vi kan trycka på en prick som ligger, vi kan ta det som är närmast här. Och så väljer vi ett av de här, då står det en vit pil. Och vill man läsa mer om vit pil kan man gå till den här länken här som det står läs mer. Och så kan man sen även trycka lite längre ner och se om det är samma sort som växer där. Och här, det gör det inte, då är det en sycomorlönn. Med andra ord, det växer en hel del olika träd. Vi kan kolla lite längre ner här. En lönn till. En skogsalm också som ligger precis bredvid. Så att det är väldigt blandat med träd. Så att det kan vara lite spännande att se olika sorter här. Nu ska man komma ihåg att vissa almar kanske inte finns kvar eftersom almsjukan har varit och härjat i Malmö rätt så friskt. Så de har blivit bortplockade. Som ni får se då, så principen är att när man bockar för någonting i de här olika menyerna och under de olika rubrikerna så dyker det upp i kartan och så kan man klicka på det i kartan sedan. Då gäller det allt utom just cykelvägarna, för de, om man vill ha med cykelvägarna så syns de, men de är inte klickbara utan det bara visar var de går. Så man vet att man kan inte klicka på den här cykelvägen och få upp information om den, men det kanske inte är så konstigt. Om det nu är så att man inte är på stranden enbart för att sola och bada så kan man faktiskt göra grejer också. Och då finns det någonting som heter aktivitetstips här kan man säga. Och
Om vi zoomar ut ett steg här, så kanske vi kan se vad som finns. Och då är det, om man kryssar i här fågelpromenader, så ser man att det finns en liten lila prick här. Och här finns då en länk till ett pdf-blad som man kan använda som utgångspunkt för en liten fågelpromenad längs Ribersborgsstranden. Det går att skriva ut om man vill det. Och som ni förstår så finns det alltså jättemånga möjligheter med just det här med pedagogiska kartor. Och det gäller väl framförallt att utforska och upptäcka det på egen hand och se vad man kan hitta. Det finns jättemycket information och det går inte att få med allting i den här lilla filmen. Utan det är att sitta själv och titta lite på det och bekanta sig med det när man själv har tid. Det var allt i den här lilla filmen. Det återkommer mer information i andra filmer. Hej då!